som lite underhåll här. Så nu ska vi ta och börja dansa lite. Vi ska börja med lite uppvärmning till att börja med. Ja. Så var välkomna och hoppa in här med, så ska jag ta handen ner nu. Nu ska vi dansa, pausa, dansa. Och när vi pausar så bara stannar vi upp så här. Frys i bilden. Dansa, pausa, dansa, pausa. Dansa, pausa, dansa, pausa. Dansa, pausa, dansa, pausa. Dansa, pausa, dansa, pausa. Pausa. Denna var en som var med, va? Ja, 2011. Det är en år sedan. Ja, gill på fort. Jag inte vet hur fort det går. Tänkte vi en år sedan. Men det kommer några år. Ja, 2011. Men det finns några. Ja. Dansa, pausa. Dansa, pausa. Dansa, pausa. Dansa, pausa. Dansa, pausa. Dansa, pausa. Okej, hur ska vi lära oss att move, eller? Ja. Ja, man får köra lite som man kör själv sen för. Vad ska vi skämmas? Dansa, pausa. Jaha. Är det kommer? Det är det han spelar också.